Hej på er! Hoppas ni har det bra i sommarvärmen. Idag tänkte jag, det blir lite mörkt avsnitt idag. Men såklart Ozzy gick ju bort här om dagen. Så jag tänkte det blir en liten hyllning till Ozzy. Sen Nellys tal och mitt tal på den här festen som vi hade, mitt 50-årskalas förra veckan. Jag tror just Nellys tal, det snurrar nog nästan 200 000 nu lite på TikTok och Instagram och sådär. Så lite där. Och så blir det lite mörker också. Vi var inne på det här temat på festen och på förra avsnittet. Så jag tänkte förklara mig lite där. Så de grejerna kommer att handla om idag. Så häng gärna med och kolla. Kul att ni tittar idag också. Tycker ni det är bra? Så tryck gärna en sån. Prenumerera gärna. Skriv en kommentar om ni har några synpunkter. Men vi börjar med Ozzy Osbourne då. I tisdags fick jag det här beskedet på telefon. Jag vet inte vad klockan var, 8 någonting sånt. Såklart var det så här, ja det här är nog inte sant, det är något påhitt. Men det var ju tyvärr sant. Så en liten resa med Ozzy Osbourne, en liten hyllning. Jag vet inte hur många av er som kommer ihåg, men när jag var en sådär 7, 8, 9 år där någonstans så såg jag ju den här Heavy Metal Nonstop som visades på SVT. Och jag tror Ozzy Osbourne gick ut som 4:e eller 5:e band kanske där. Och det var lite så här nästan overkligt att se honom. Men den där rösten lite obehaglig. Sen vet jag man var runt hos kompisar och det fanns de här, var det Bark at the Moon där, någon plansch när han är lite varulv och sådär. Ganska obehagliga grejer och lite så här skräck i det där. Men fantastiskt egentligen att vad det där satte sig på något sätt. Och återigen rösten, den är speciell, Ozzys röst. Sen började man lyssna lite på de här skivorna, kanske lite Black Sabbath också. Men jag var inte sån här superfan av honom, men han har alltid funnits där. Iron Man till exempel, Black Sabbath, det är en sån här låt som typ den enda låt man kan spela på gitarr. Jag tror alla kan den för den är så enkel. Men ja, klassiskt Ozzy. Sen gjorde de ju det här Osbournes, det var väl början på 2000-talet. Då var ju Ozzy känd för alla, om man säger, inte bara för hårdrockare och så. Så hela familjen och Ozzy kämpar på där med sin, ja han hade väl både Parkinson då och sen som han har levt. Och lite som det här avsnittet då, mörkret där som Ozzy levde i. Han var en arbetargrabb från Birmingham, problem i skolan. Och sen så blev han då rockstjärna. Och vad det då tog honom till med det här med pengar och sen så missbruk och förmodligen mådde han väldigt dåligt också. Och det finns ju så här rykten om att han drack 2 flaskor konjak om dagen och sen stoppade i sig massa preparat. Och det är ju helt otroligt. Det var någon som sa också att de skulle göra någon forskning på hans kropp om hur kunde han överleva så länge som han gjorde. Fantastiskt och en fantastisk människa. Jag själv har jag har sett Ozzy Osbourne en gång live. Och det var i Stockholm. Jag kan inte säga om det var 15 eller 20 år sedan. Men det man reagerar för, det var ju egentligen 2 grejer. Dels det här att han inte sa hello Stockholm och så här. Förmodligen visste han inte riktigt vilken stad han var eller vilket land. Så det var det man reagerar på. Sen är det ju det här med att tömma vatten på folk och runt med den här hinken i svarta kläder. Det är ett sånt där minne som sitter kvar. Liksom. Det kommer aldrig gå bort. Kopplat då till allt han har gått igenom och vem han var från början. Och sen satt jag då och tittade här på den här, jag såg nog, det var nog 10 timmar, jag såg nog hela den här Back to Beginning från Birmingham för några veckor sedan. Helt otrolig show, från början till slut, liksom hur alla hyllar honom. Och sen avslutningen när han kliver upp på scen och kör då låtar själv med Ozzy Osbourne och sen med Black Sabbath. Just när han kom upp där sitter i den här stolen och kommer upp på scen. Det är en overklig känsla, då rann tårarna. Och sen just hur han kämpade nu när han dog så snart efter. Hur mycket han verkligen hade kämpat, för han har sagt till alla att jag måste få säga adjö och allt det här. Och det fick han ju göra då. Han fick säga adjö på och sen så gav det liksom upp allting. Helt otrolig känsla att få uppleva det här. Och som sagt, när det här hände och det här är tisdags, är det mycket tankar om livet och vad som formar en och sånt där. Så jag säger bara en stor hyllning till Ozzy Osbourne och vad han har gjort för hela heavy metal-världen och egentligen för all musik och allting.
Och sen då att de drog in så himla mycket pengar den här sista konserten. Och vad det gick till då, barnsjukhus och grejer. Helt otroligt. Jag vet inte, det pratas ju om 2-3 miljarder exakt vad summan är. Häftigt, mycket häftigt. Så Ozzy Osbourne, vad du än är, hoppas ha det bra. Helt fantastiskt att få följa en sån människa. Det var Ozzy. Sen då? Ja, vi hoppar vidare till det här. Jag fyllde ju 50. Jag vet inte hur många av er som har sett det avsnitt. Men klicka gärna tillbaka och titta på den annars. Jag lägger det i slutet här också, en länk där. Vi hade ju 50-årskalas på Hedenlunda slott. Och det var ju helt otroligt. Jag vill tacka alla er som var där, alla som har tittat. Det var så himla fint. Och över förväntan. Dregen var ju där, familjen Wahlbeck. Evergrey och... Ja, det var så himla bra och så himla kul. Och vi har fått så mycket bra respons och alla verkar ha haft så himla trevligt. Jättekul. Men sen så körde jag ett litet tal där i början och berättade om tidigare perioder i mitt liv att jag har haft det jävligt kämpigt i vissa stunder. Och jag var inne på den avsnitt i början här. Jag vet inte hur långt tillbaka det ligger, men det var ett avsnitt jag pratade lite om det här. Och, för mig så var det ju det att... Jag slutade jobba tidigt och hade ganska mycket pengar över och kunde liksom leva det livet som jag trodde man kunde göra. Åka runt överallt, Las Vegas, Serbien, fara runt och bara ha det allmänt roligt. Det var kul till en början, men sen till slut så orkar man ju inte varken fysiskt eller psykiskt liksom, och det var mycket alkohol och den här biten. Det gick inte och det slutade med att jag då kraschade ihop helt. Men den kraschen har också gjort ganska mycket med att jag har fått lära mig en del. Och jag ska säga så här, jag är inte psykolog eller något proffs, utan det här är mina personliga, liksom, så ingen tror att jag försöker utbilda någon här. Utan det här är mina personliga erfarenheter. Men jag har lärt mig mycket där och jag var på ett behandlingshem och träffade mycket terapeuter. Jag har även gått hos psykolog och så här. Och det har lärt mig otroligt mycket hur man ska behandla sig själv och andra. Jag är absolut inte fullkomlig på något sätt och jag har mina brister. Men en del har jag lärt mig och det gör att jag mår bättre idag. Mycket bättre. Sen då, man kopplar tillbaka det till min dotters tal där hon håller tal. Det finns ju i filmen här, hela talet. Det som vi la ut på TikTok och Instagram, Facebook, det var bara en liten del, typ 15 sekunder. Men det finns hela talet i avsnitt innan om det är någon som är intresserad att titta på det. Men de pratar just om det att jag har varit på ganska mörka ställen och hon också. Och hur man kan liksom ta sig ur det. Och det kan man. Den stora grejen som jag känner, det är liksom den här offerkoftan och tycka synd om sig själv. Det är väldigt lätt att tycka synd om sig själv. Framförallt om man blandar ihop det med alkohol och andra grejer så får man en ångest på det och sen så är det bara synd. Och till slut så handlar det bara om en själv. Liksom. Hur dåligt mår jag om man tycker att folk sviker och så. Man kanske är det största svinet själv. Och det är jävligt viktigt det där. Sen då till hennes tal där hur hon berömde mig väldigt mycket just för att hon har växt av mig. Och det som jag kan se och så här, det kanske är naturligt för många människor men det har inte varit det för mig, men liksom hur man behandlar andra. Och, jag har en så här typisk grej hur jag själv växer och jag har sett hur hon växer och det är ju det att man faktiskt berömmer varandra hela tiden. Att allt kanske inte är topp hela tiden, men att faktiskt ge feedback och bra feedback. Det ska givetvis finnas ett regelverk, men att berömma som det här. Barnet kommer hem och har 2 underkänt i skolan. Ja, man kan ju välja då att fokusera på de 2 och säga att det här är skitkast. Eller så kan man ta de andra 20 ämnena som faktiskt var bra. Och det här är jäkligt viktigt för mig och där har jag haft problem i livet. Att man lätt fastnar i de här negativa grejerna. Så det är en sån här grej som jag verkligen har tagit med mig. Att försök dem du är med. Försök pusha dem, försök beröm dem. Om man börjar där så händer det ganska bra grejer. Och du får ganska mycket tillbaks, känner jag. Det gäller allting i relationer. Jag ska absolut säga ingen relationsexpert. Men det gäller allting. Relationer, barn, ja, allting. Att faktiskt se det fina och berömma varandra för det som faktiskt är bra. Då kommer man växa själv och de som är omkring en växer. Så, oj vad tungt det här vart. Jag hoppas ni hängde med här nu. Jag var tvungen att prata av mig lite efter festen.
Tryck en sån om ni gillar. Eller en sån om ni tycker det är skitdåligt. Och skriv gärna, kommentera. Har ni liknande erfarenheter? Är jag på fel spår eller är jag på rätt spår? Kommentera gärna. Så, ja. Idag var det tungt. Men det kommer att bli lättare avsnitt, jag lovar. Nu går vi ju bara här vid Brynäs och väntar på Svarta mot vita som är 8 augusti. Ska Bäckström presenteras då? Eller innan? Eller efter? Jag hävdar fortfarande att Bäckström kommer spela i Brynäs. Nu hade ju till och med han Mr. Madhawk gått ut och sagt det. Och han har ju haft rätt många gånger. Så spännande tider väntar. Men kolla gärna på avsnittet innan om ni inte har gjort det. Så kan ni koppla ihop det med det här. Och så säger jag återigen en stor hyllning till Ozzy Osbourne. Var du än är där hoppas jag. Hoppas du får en fin fortsättning. Nu säger jag tack och hej.